Nu ska vi visa hur lätt det är att installera Zaptec Go. Börja med att ta av det främre locket från laddaren och placera det på ett säkert ställe. Fäst sedan laddstationen med de fyra långa skruvarna. Kom ihåg att kontrollera att laddstationen har rätt höjd och hänger vågrätt. Dra ut locket och placera det på parkeringsplatsen ovanpå laddaren medan du kopplar upp den. Placera sedan elkabeln så rakt som möjligt in i laddstationen. Du kan installera matningskabeln från botten, över och baksidan. Du tar bort cirkeln på baksidan genom att trycka i fördjupningen i cirkeln. Här installeras laddstationen med kabeln på baksidan. Dold installation. Obs! Tänk på att varje laddstation måste skyddas av en föransluten jordfelsbrytare typ A, högst 40 ampere. Använd medföljande kabelgenomföring för att skydda mot vatteninträngning. Ta bort 12 mm av isoleringen på varje ledare innan du ansluter dem till uttaget. Tryck alla spakarna hela vägen ner enligt illustrationen i Quick Guide Installers och sätt tillbaka kopplingslocket. Det är viktigt att alla spakar skjuts hela vägen ned. Sätt sedan på säkringen. Du måste konfigurera laddstationen genom att skanna QR-koden med kameran och slutföra stegen med appen. Vänta tills det lyser grönt i laddstationen. Fäst sedan försiktigt det främre locket och säkra det med de medföljande skruvarna. Haka fast det på toppen först och låt det sedan glida in nederst. Kom ihåg att utföra tester på laddsystemet i enlighet med gällande krav. Installationen är nu klar och laddstationen är redo att användas. Kom ihåg att överlämna Quick Guide User till den nya ägaren. Så lätt är det att installera Zaptec Go.